Herr talman, jag noterar att jag är den enda kvinnan som deltar i den här debatten och vill därför uttrycka min absoluta solidaritet med världens modigaste kvinnor. De skanderar i protesterna Zan Zendigi Azadi. På kurdiska säger de Jinjian Azadi. De solidariserar kampen tillsammans med alla de minoriteter som lever och verkar i Iran för att frigöra befolkningen mot dessa despoter. Jag tror på dem och jag vet att de kommer att lyckas. Och därför är det så otroligt viktigt vad utrikesministern och Sveriges riksdag väljer att göra nu. I mitt tidigare inlägg redogjorde jag för Irans samröre med Ryssland i kriget i Ukraina. Iranska regimens agerande är därför en angelägenhet för den europeiska och svenska säkerheten. Det är min absoluta övertygelse. Det finns alltså all anledning att omvärdera och ompröva den tidigare förda Iran-politiken. Den tidigare utrikesministern Margot Wallström skrev i Svenska Dagbladet här i helgen att tiderna har förändrats. Att den västerländska tron på att Iran kunde reformeras genom handelsavtal, minskade sanktioner och kritisk dialog, att den processen har nått vägens ände. Den kritiska dialogen måste överges till förmån för ett tydligt politiskt tryck mot regimen i Iran. Sverige, EU och världssamfundet måste alltså skyndsamt vidta åtgärder. Jag vill att utrikesministern ska veta att det finns stöd i Sveriges riksdag att inhämta om åtgärder vidtas. Det finns stöd för agerande. Här i dagens debatt har nästan samtliga partiers företrädare deltagit. Det finns alltså stöd för en annan Iran-politik. Mina frågor kvarstår, men jag hoppas att utrikesministern efter dagens debatt omvärderar sitt ställningstagande, tar intryck av de interpellanter som har deltagit här idag och avser att ompröva den svenska Iran-politiken och driver på denna process tillsammans med EU-ledarna. Tack! Tack! Och jag...